Jag valberedningens ordförande en förslag. Stefan Olsson, Moderaterna. Vi börjar med förslag på fullmäktiges ordförande. Ja, och till början vill jag tacka förtroendet och övriga ledamöter i valberedning för förtroendet för den här kommande valberedningen. Vårt förslag till ordförande i kommunfullmäktige för mandatperioden 2018-2015 till 2022-2014. Rolf E. Eriksson, Moderaterna. Tack så mycket. Är det nog med förslag? Ja. Om fullmäktige då beslutar att välja Rolf E. Eriksson till ordförande i kommunfullmäktige. Ja. Vinner honom då? Nu är mina 15 minuter i rampljuset slut. Så.